äntligen i Surahammar och delar ut veckans vinster. Och jag är sjukt redo att börja. Så jag tänker att vi gör det direkt. Och vi börjar naturligtvis med Dunder och Brak. Eller vad säger ni om det? Alf och Gullan Dunder! Har vi er här? Ja, men hej på er. Hej. Nu är det så, ni har ju några lotter tillsammans då. Ja. Ja. Och jag är ganska traditionell, så jag skulle vilja börja med dig, Gullan. Mm. Ja. Du har ju aldrig dragit ett sånt där guldkuvert, eller hur? Nej. Nu händer det faktiskt, så jag säger, varsågod och dra. Där står det 100 000 spänn! Ja! Oh! Yeah! Jag säger grattis. Tack. Alf, du har fler lotter. Ja. Varsågod och dra. I flärpen, och där står det ju... Är det klart, det står 100 000! Du har ju fler lotter, då får man dra fler gånger. Så ja, jag ser det. Ja, också 100 000! Och på din sista, Alf, så innebär det att ni totalt sett vinner 400 000 kronor. Tack ska du ha. Grattis. Tack ska du ha. Och då skulle jag vilja få upp på scenen Mikael Johansson. Hallå, välkommen. Tack, tack. Kul att se dig. Detsamma. Jag hörde heja ramsa där nere. Mycket! Ja. Ja, vilka är det? Det var grannarna, tror jag. Det är grannarna. Jag fattar. De är sugna på en grandfest. Det tror jag. Eller, vad pysslar du med på dagarna? Jag jobbar med IT, ja. Okej. Okay. IT-konsult. Vad gör du när du inte jobbar, då? Jag är med familjen och grannarna. Och... Ja. Har du stor familj? Det är en fru och två barn. Jag säger varsågod till dig och dra. Då drar vi. Ja. Och där står det 100 000 kronor! Och du har ju två lotter, det är extra fiffigt en sån här dag. Det betyder att du vinner totalt sett 200 000 spänn! Wow. Wow. Grattis! Tack så jättemycket. Sådär ja, hörni. Vi har ju givetvis fler vinnare ute i landet i veckan. Och du kan vara en av dem om du råkar bo i Kalix, Vällingby eller Gunnebo. Stort grattis! Och med det sagt, då skulle jag vilja hälsa nästa vinnare upp på scenen. Det är ingen mindre än Antonia Svetec! Hej! Välkommen upp! Tackar! Vad gör du, Antonia, när du inte står här och pratar med mig? Jag är en glad pensionär. Du är glad pensionär? Ja. Ja. Antonia, varsågod och dra. Och där står det 100 000 spänn! Och vi landar på 300 000 kronor! Tackar. Ja, grattis. Men 300 000, det är ganska mycket pengar ändå. Ja. Och det fina med det här, det är att du har råd att betala p-böter. Står man så illa som du gör nu med din bil, då får man parkeringsböter. Du står ju på torget. Ja, det är inte min bil. Va? Det är inte min bil. Den Volvon som står där. Är det inte din? Är du säker på det? Vem är det här som flyger upp på scenen? Här har vi dotter. Morsan har vunnit en Volvo V60 D3 värd 341 000 kronor! Mamma är värd att vinna det därför att hon ställer alltid upp för familjen. Jag hoppas verkligen att hon unnar sig allt som hon inte har kunnat gjort. Ja, vi har ju såklart fler vinster att dela ut här i Surahammar. Men det får du se om du rattar in på samma kanal samma tid imorgon. Hej då!